Klart. Ett. Två. Kör. Snabbast från början. Två. Rocknerann. Galopp för nio. Faxblixten. Galopp även för ett. Lappfaxen. Då har vi tre. Raggmunken i täten som andra. Två. Rocknerann. En bit ner till tredje hästen. Fyra. Stumneblick som i sin rygg har sex. Rabalder RB. En bit ner till de övriga vi ser som femte. Fem. Asbolov via tredje. Elva. Fulerutbläsen. Det är flertalet längders. Diskvalificerad nummer ett, Lappfaxen, Magnus Jakobsson. 500 meter har tre, Raggmunken travat på 28,8. Några längder ner till två, Rocknerann, fyra, Stumneblick. Bit ner som första häst i andra spår, då nummer 11, Fulerutbläsen, fjärde inner, sex, Rabalder RB. Invändigt som femma, sju, Tyrisvarten. Bit ner ser vi fem. Aspe Olof som två i andra spår har i sin rygg. Tio Fjällstagoggen. Sjätte inner, tolv Nattfrost avslutad. Gör nio Faxblixten. Åtta Skogliville. När vi alldeles strax kommer upp till 1000-meterspasseringen med tre Raggmunken i täten. Så har vi travat kilometern på en. 28,9. Där bakom två Rotterdam, fyra Stumneblick. Där som fjärde sex Rabalder RB, en bit ner i andra elva Fulerutbläsen, fem Aspe Olof. Innemännet som femma, sju Tyrisvarten. Bakom Tyrisvarten, tolv Nattfrost. Bit ner som trea i andra spår, nummer 10 Fjällstagoggen, där invändigt 9 Faxblixten fortsatte som sista häst, nummer 8 Skogliville. Det är tre Raggmunken som fortsatt drar undan i täten här med 1200 meter till linjen. Bit ner till andra hästen, två Rocknerann, som i sin tur följs av fyra Stumneblick. Bakom Stumneblick, sex Rabalder RB, där utvändigt 11 Fulerutbläsen via tredje då nummer 5 Aspe Olof. Med i Dennis rygg 8 Skogliville. Ut i andra bit fram även fyra Stumneblick. Tre Raggmunken före två Rocknerann. Där i andra nu fyra Stumneblick, en bit ner i spåren 5 Aspe Olof, 8 Skogliville. Vi har dem här med mindre än 800 meter till mål. Bakom åtta Skogliville har vi 10 Fjällstagoggen. Det fortsätter en bra bit fram till ledande tre Raggmunken som strax kommer upp till 2000 meters passeringen. De två varven har Raggmunken travat på 28,1. En bit ner till två Rocknerann. Vi ser där i spåren 5 Aspe Olof, liksom åtta Skogliville, 10 Fjällstagoggen. De är då inne i slutsvängen, tre Raggmunken anför. Även om de närmar sig bakifrån i andra spår har vi fyra Stumneblick. Vi har där i tredje fem Aspe Olof, ut i fjärde för angrepp nummer åtta Skogliville. Med i Skoglivilles rygg tio Fjällstagoggen. Vi har de här i utgången av slutsvängen, tre Raggmunken galopperar. Invändigt fyra Stumneblick, en bit ute banan åtta Skogliville, tio Fjällstagoggen. Det är 10 Fjällstagoggen en bit ut i banan. Där invändigt 8 Skogliville. Det är 10 Fjällstagoggen som har en dryg längd till 8 Skogliville. Nummer 10 Fjällstagoggen.